Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Matilda heter jag och prenumererar du inte redan så får du jättegärna göra det. Jag har sett på min statistik att väldigt många som kollar på mina videos är faktiskt folk som inte prenumererar. Så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen innan du går för att inte missa framtida videos. Och det skulle göra mig superglad om ni vill följa med på min resa här på kanalen. I dagens video tänkte jag helt enkelt göra en traditionell haul-video och visa upp lite smarriga saker som jag har köpt nu den senaste tiden. Och den första saken som jag tänkte visa er är faktiskt min allra första egna ryggsäck. Jag hade ju väldigt mycket ryggsäck när jag var liten, men nu i vuxen ålder så har jag inte ägt en enda ryggsäck. Jag har lånat Lisas ryggsäck och sådär, men i samarbete med Gaston Lugas så har jag fått hem min allra första egna ryggsäck. Och den här ryggsäcken är den perfekta storleken. Den är väldigt rymlig, man får plats med allt här. Och jag tänker att den här ryggsäcken kommer vara perfekt att ha som handbagage när vi åker till Grekland i sommar. Man får plats med en tjocktröja eftersom att det kanske är lite kyligt när vi åker. Det är ändå Sverige, man vet aldrig. Man får med lite böcker och allt som man egentligen behöver ha med sig i ett handbagage. Och självklart så har jag en rabattkod till er. Så skriver ni in Simonsson15 så får ni 15% rabatt när ni ska köpa en rygga. Och jag vet att de även har en kampanj nu. Så man får med ett passfodral helt utan kostnad när ni gör er beställning. Så vill ni ha lika snygg, alltså jag måste bara visa insidan på den här väskan. Ni vet ju att jag är en sucker för vinrött. Och kolla på det här. Alltså ser ni hur snyggt det här är? Jag älskar den här färgen. Jag hade kunnat ha hela väskan i den här färgen. Men svart går ju till allting, alla outfit, allt går ju svart. Så att jag gillar den här lilla detaljen att det är färgad inuti. Så den här ryggan kommer definitivt få följa med mig till Grekland. Så snygg. Så eftersom att vi var inne lite på spåret med att åka utomlands så ska jag visa lite saker som vi köpte på Lager 157. Och då köpte jag dels de här tofflorna. Och det var två stycken för 100 kronor. Så Lisa och jag köpte var sitt par. Och de här tänker jag är perfekt när man är utomlands då och kanske ska gå ner till stranden eller poolen eller bara ut och vandra. Jag hoppas jag kanske inte är smartaste vandringsskorna, men de är ju perfekta att ha till stranden och poolen. För att de här är liksom i gummi så att det gör ju ingenting om de blir blöta och sådär. Så att perfekt, två stycken för 100 kronor så att ja, ett par fick jag ju då för 50. Superbra. Jag har liksom inga bra skor att ha till stranden eller sådär, utan jag brukar ha mina ballerina och det blir ju lätt att de blir sandiga, smutsiga och jag hatar att stoppa ner fötterna i ballerina när de är så här blöta och sandiga. Usch nej. Så att de här kommer bli perfekt. Sedan så hittade vi även den här supersöta lilla väskan. Den kostade 80 kronor och den här tänker vi också att vi ska med oss utomlands. På kvällarna när man kanske ska ut på stan och äta god mat och sådär, så är det perfekt att ha med den här. För att den rymmer telefonerna, man kan ha med lite pengar i det här lilla facket och det är typ det man behöver när man går ut på stan. Så att jag har alltid haft med min handväska, alltså en stor handväska. Och det är ju inte så jättepraktiskt när man bara ska ha med sig telefon och mobil. Så att den här väskan, superliten, superbra. Man kan även ha med den här till stranden och lägga värdesaken i och kanske stoppa i strandväskan eller något så att inte de ligger liksom helt öppet i strandväskan. Då är det perfekt att ha med sig en sån här liten, stoppa ner allting och gömma den typ i strandväskan. Och alltså ser ni färgen på det här? Åh, oh, det matchar nästan mitt linne. Men det, alltså det är skitbra den här väskan och jag tror till och med att det finns ett litet fack här inne också. Ja, ett litet, ja det syns knappt. Men perfekt storlek att ha med sig utomlands i alla fall. Och när vi ändå är inne lite på Lager 157 så köpte vi även två stycken lakan till sängen, påslakan. De här var två stycken för 300, de kostade annars 250 kronor styck. Och alltså jag älskar den här färgen. Den är lite så här gammelrosa och man fick ju med ett påslakan och ett kuddöverdrag.
Så att det var ju superbra pris, 2 för 300 spänn. Och alltså det här, det känns så himla mjukt och det kommer bli så snyggt när vi bäddar rent med de här lakerna. Jag längtar, jag vill typ byta lakan nu bara för att ha dem här. Så att det var faktiskt det sista som vi köpte på lager 157. Sedan så har jag även köpt lite skönhetsprodukter och jag har köpt på mig lite saker som har tagit slut som jag typ använder om och om igen. Det här är ju den dagkrämen som jag använder just nu. Jag gjorde slut min förra så att jag var verkligen i behov av att köpa ny. För att jag älskar den här. Det kommer från ett märke som heter Simple. Och den här köpte jag faktiskt på Willys för typ 50 eller var det 70? 70 kanske det var. Men den är 125 ml så att den håller jättelänge. Den är kind to skin. Vad säger man på svenska? Snäll mot huden. Jag bara älskar den. Jag kan verkligen rekommendera den här till er där ute som kanske är ute efter att testa ny dagkräm. Jag använder den som nattkräm. Jag har liksom ingen speciell kräm för kvällen liksom. Så att jag älskar den här och den kommer jag faktiskt fortsätta köra på framöver tror jag. Jag tycker det är väldigt bra pris till den här storleken liksom. Sedan har jag även köpt en ögonkräm och jag letade faktiskt efter en ögonkräm i samma märke som dagkrämen där ifrån Simple. Men jag vet inte, jag tror inte de har någon liksom dagkräm, de har en rengöring och den tror jag ska köpa när min nuvarande rengöring är slut. Men jag köpte en i alla fall från märket Oliva och jag har haft deras dagkräm och jag tyckte faktiskt att den dagkrämen var väldigt bra. Så då tänkte jag, varför inte testa deras ögonkräm? Och den här är på 15 ml, jättehärlig och jag har faktiskt blivit en duktig människa och börjat använda ögonkräm varje dag. Så att jag kommer inte riktigt ihåg hur mycket den här kostade men jag tror absolut inte att den var dyr. Jag tror faktiskt inte att jag har visat den här tidigare men har jag gjort det så förlåt. Men jag har i alla fall köpt en ny mascara och den här köpte jag faktiskt på Spock. Den var helt oöppnad med plast runt och allting och jag köpte den för 30 kronor tror jag det var. Så att superbra, alltså ska ni köpa nya grejer, kolla på Spock men se till att det inte är använt, speciellt inte när det är ögonprodukter. Så 30 spänn för den här mascaran, jag tror att den ligger strax runt 160 eller någonting annars. Så att jag blev superglad när jag kunde köpa den här för 30 spänn liksom. Så tummen upp till Spock. Så de två sista sakerna jag har köpt är faktiskt hårvårdsprodukter. Och då har jag köpt på mig ett till av det här Batiste. Det är faktiskt mitt favorittorrschampo. Det är det som jag alltid använder. Jag tycker att det här torrschampo tynger liksom inte ner håret. Jag har testat andra torrschampo som väl, alltså känns väldigt, väldigt tunga i håret. Och det känns bara ofräscht. Men det här tycker jag fräschar upp håret jättebra. Och det ger väldigt bra volym. Så att jag brukar faktiskt ta det här, även om jag har nyduschat hår så brukar jag ta lite just för att få lite volym i håret. Och om jag tycker det funkar typ till allting. Så Batiste, jag behöver köpa nytt för att det börjar ta slut igen. Så att det här är mitt favorittorrschampo och det kostar ju runt 40 tror jag. Och då till den sista hårvårdsgrejen och saken som jag tänker visa i den här halvvideon är faktiskt det här silverschampot. Och det är faktiskt det som jag tycker funkar bäst, eller ett av de bästa i alla fall som jag har testat. Det här använde jag mycket när jag var yngre och jag har testat ganska många som inte alls funkar på mitt hår. Så att då tänker jag att jag går tillbaka till det här för att det vet jag funkar väldigt bra. Och det här är väldigt billigt, man kan köpa det på olika matbutiker. Jag tror jag köpte det på Maxi och det här ligger på 40 kronor. Så att det är väldigt bra pris för ett torrschampo och det är ändå på 200 ml. Så att det räcker väldigt, väldigt länge. Så att om ni vill ha ett bra torrschampo till ett bra pris så testa det här. Jag kan ju dock inte garantera att det funkar bra på ert hår, men på mitt hår funkar det jättebra i alla fall. Så det var faktiskt allting som jag har köpt på den senaste tiden och glöm inte att Simonsson 15 ger er 15% rabatt om ni vill shoppa någonting på Gaston Luga. Jag länkar såklart till deras hemsida här nere i beskrivningen, så gå in och kika, de har massa olika fina väskor, både lite mindre och lite större. Och ni får ju med ett passfodral gratis i ert köp. Så att jag får tacka så mycket att ni kollade på den här videon. Glöm som sagt inte att trycka på prenumerera innan ni går så blir jag jätteglad.
Ha så bra, så här, ha så bra. Ha det så bra, så hörs vi i nästa video.